senior. Mike Larry. Ingen har gjort som mitt team detta år. Lönnemässor men och Christian Dior. Därför förstår ni DC senior. För mina bröder i mer än jag får. Fuck alla priser och radio. Ey yo, Wagwan gutter, välkommen till ny video med Rasta Dag. Riktigt, idag så react på Yasin the Don Shooters. Men detta är en speciell video. Vi ska react på två oldschool-sanger. Riktigt, det hörde två oldschool-sanger. Oldschool-sanger? Oldschool-sanger, bror. Okej, okay, greit. Det är inte bara vanlig oldschool. Det är Swedish oldschool. Det är Yasin the Don, a.k.a. Nåtidens Yasin Shooters. Eller Shooters. Och så är det Jafar Bean. Jag husker inte vad låta där heter. Men det är också featuring Yasin Bean. Så vi tänkte, varför inte göra det? Och... ja, detta var, vill vara i serien vår en låt feature eller versus en annan låt, så det vill vara ett comparison mellan låtarna där, men bägge är såklart bangers allerede för det är oldschool Swedish. Alla oldschool låtarna vi har hört på hittills har varit bangers på kanalen här. Men ja, för vi startar, kommentera ner det vad ska rock på nästa gång. Och ja, följ oss på Instagram här gutta. Och jenter, och ja, är ni klara eller? Första låta Yasin the Don Shooters, är den crash eller är den fire? Klarar det sig? En, 2, 3. Det är inte musiken du på. Du har bara sikkert bilder som vi byttar på fram och tillbaka. Yeah. Situationen den är het, känslomässigt jag är kall. Jag går och köper mig en Glock ifall en fitta läcker ball. Jag har pengar i min hjärna, samma gäller fickan. Om jag springer okay från någon då han har visat mig en bricka. Jag har Rockefeller flow, bara keep it on the low. Jag är ingen fucking rapstar, jag är CEO. Jag minns jag och Bobo satt och opererade bra. Nu vi kan flyga första klass, ta våra brudar till Dubai. De frågar varför Yasin inte släppt något på länge. De sover, vad idag jag släppt fyra häggen. Min Gary hon är saftig, produkten kraft. Det är ett samtal från Vivala Badé. Släppt en halv key, jag har ingen utbildning. Sånt det tar tid. Jag hittar hellre en kran som släpper för bra pris. Jag står här parkerad, ring mig för Kashmir. Om du vill signa mig, ta med dig en kanin. Alla mina grabbar, de är 100. Alla mina grabbar, de är 100. Alla mina hatare, de undrar hur alla mina låtar får de gunga. Alla mina grabbar, de är 100. Alla mina grabbar, de är 100. Alla mina hatare, de undrar. Man märker allerede att det är old school Yasin. Jag är lika vibes att jag får låta här allerede, ass. De har slutat leka balla, alla här kan se jag vinner nu. Jag springer med en flaska, skriker free, halva Rinkeby. Folk vill hellre se mig död, alla hatar kungar. Mitt okay hjärta är som Jordan, de brinner när den dunkar. Om gatan hade Grammys, klart så vinner vi. Innerst inne jag påminner dig om han du ville bli. De pumpar min musik, sen de går och bajtar stilen. Om jag spottar något jag svär, jag måste copyrighta skiten. Jag tror det är sån historia mellan bilder, sån där Yasin här i fängsel, tror jag. För på starten var free Yasin. Så nu har de fortäller nyhetsartikeln och vad som blir funnet på sted och sånt. Jag tror det. Aldrig vunnit priset, knappt blivit nominerad. Men om någon i galan vill ha hjälp, det är klart jag levererar. Att jag slutar upp som du, chansen den är minimal. Jag älskar känslan när jag vaknar upp till min ringsignal. Jag springer inte efter någon, jag springer efter paper. If you call love me now, don't love me later. Oj, call me later. Förstår du? 2017, jag hoppas ni är fucking redo. 2017 faktiskt, om jag tar om ut. Alla mina grabbar, de är 100. Alla mina hatare, okay, de undrar hur alla mina låtar får de gunga. Alla mina grabbar, de är 100. Alla mina grabbar, de är 100. Alla mina hatare, de undrar hur det blev så här. Old school vibes. Damn. Free boy, free shikar, free alla grabbar, okay. Ja, vi förstår inte det där då, men ja. Så det var Yasin Bean, Shoot Us. Så det var inte någon överraskande låta där. Det var vanlig old school Yasin. Men det jag likte var alla mina grabbar dem har 100. Alla mina grabbar dem har 100. Men det andra förstod jag inte. Det var det jag förstod. Men ja, old school wise. Beaten var grå med en piano. Men ja, vi vill se vad Jafar Bean, a.k.a. jag tror jag fötta är bästa kompisen till Yasin, har att leverera på Touchdown, featuring Yasin igen, Yasin Bean. Jag har inte hört låt där. Ja. La oss gå vidare till nästa låt. Och ja, jag är klar för react på den. Är du klar i sig? Ja. 1, 2, 3. Touchdown i orten, vart är mina boys, boys. Touchdown i orten, det är inte musikvideo för mig också, tror jag. Oh! Uff!
old school vibes alır yerde. Damn. Ya like beat alır yerde. Alır yerde. Sadece Jafar. Da Jafar bin. Yani kere ya tatlı tekst olsun. Ne yeah. Onse man şunu mer. Neydi? Oh shit. Bu şey Need for Speed biz kreme trafikanter. Damn. Okay. Men lyren bara ringer så jag hinner inte be. Vi sov, vi är kvar, vi är aldrig nada. Shoutout till Jafar, vad händer sabbas? Hur ska jag släppa låtarna, producenten ronar. När brorsan sitter inlåst, den här branschen slålar. Berätta vad jag ser, med media svart målar. Min Samsung-mobil låter aldrig mig sova. Okej, grej. Påverkar det, vi pumpar rush hour. Först you get the money, then you get the power. Riktigt vad du gjorde där också. Ser mig, de blir glada, de käkar gratis mat. Det är klart att jag betalar. Om jag bryter bena, du vet vart jag bor. Skickar bollar från fönstret, supportar din bror. Kvarterets nyfikna guzzare som nu heter. De berättar om dina steg, vart du bor och vad du heter. Jag försöker hålla fokus och bugga upp ett stash. Jag kan åka till stan med kuchujan och flash. Och fitterna vi krigar, vi käkar våra kartor. Förbannar hela Västerort till fucking sjukbanor. Touchdown i hotell, vart är mina boys? Byn block in the house, man, it makes some noise. Jag liker biten asså, det här jag har så ja, bra flow man. Jag syn kom in hardt på refrängen där. Shoutout till Jafar. Fisser, tusen tack till vem som helst, vem som lagde låten, vem som lagde lyrics-videon till låten, för vi är så mycket mer nu. Men ja, Jafar bin, Törsjan, Yasin bin. Featuring Yasin bin. En klar vinner, bror. En klar vinner. En klar vinner, folkens. En klar vinner. Ikke noe mer. Ikke noe mer. Touchdown, Fijin Yasin, byen, Jafar, byen, bror. Beaten til den her, det er det som gjorde den brutal. Ikke som, bare beaten, men hvordan de klarte å flowe på den. Liksom, de var alltid on beat, det var brutalt og deilig å høre på. Hvis han andre hopper inn, plutselig kommer Yasin. Og bare, bror, de bare klarte å flowe dritbra. Bror, jeg sier det. Mens de rappet sammen. Hvis produksjonsverdien på denne hadde vært toppklass, hadde sprengt, rett og slett. Det hadde sprengt. Fordi hadde sprengt i Danmark, Norge, Sverige. Over hele Europa, bror. Men nei, men old school vibes her var grov. Så vi har en klar vinner. Jafar Bin, Touchdown, Yasin Bin. Klar vinner. Men ja, om dere vil ha skrevet på noe mer av old school, kommenter det nede. Det jeg likte med låten her, ikke sant, det var beaten. Beaten og hvordan de liksom... Flowa på den, og noen ganger er det sånn, greit, han andre hopper inn, ja. Og så er det en helt annen, hva heter det, flow og vibes, ikke sant? Men begge klarte å gjøre det samme, skjønner du? Ja, det var sjukt, ja. Det var så mye rytme i den sangen der. Man ser det hadde veldig bra connection låt der, det er det som gjorde den bra. Men ja, som sagt, denne vil komme ut i serien vår, en sang versus en annen sang. Det kan være enten sanger fra forskjellige land eller fra forskjellige steder. Så kommenter ned hva dere vil se i neste video. Men ja, klar vinner Jafar Bin, Touchdown, featuring Yasin Bin. Men ja, gutta, ta vare. And peace. Ingen har gjort som i team dette år. Lønner meg selv med noe fullstendig år. Det er fullt forståelig de sier senior. Spør mine brødre i mer enn jeg får.